Lorander får en liten lucka, men vinkeln blir svårare. Leo Larsson sätter igång snabbt och nu går det undan igen. Och då är det 2-0. David Florander som satte 3 av 4 straffar mot Lugi. Och här börjar han bra. Lagergren. Och där kommer sen Ingeås Eriksen. Lipovac kommer och möter Lagergren. Och så Ingeås Eriksen som får på en praktträff därifrån. Halv minuten kvar och där skjuter han och det är ett skott som Larsen inte klarar av. Freiman, Ås Eriksen. Och så kommer inspelet på linje till Lipovac. Som gör sitt första mål i matchen och det är 6-4. Finell. Nu är det 3 mål i premiären. Här är det fint spelat. Riktigt elegant till Linus Nileskog. Gunnar Stein Jonsson och så passning bakom ryggen. Elegant när det Viktor Hallén gör sitt 3:e mål för kvällen. Och då är det hemmalaget avblåst. Och här kommer den snabba bollen fram. Stridsberg sätter upp den högt. Och gör sitt första mål i matchen. Riktigt fin framspelning återigen, men en ny räddning ifrån Niklas Kraft. Och andra bollen tar de tillbaka på ett skickligt sätt. Moan över till Gunnar Stein Jonsson och får in den i mitten igen. Där till Arna Freir Arnarsson. Kastar långt upp till Stridsberg som spelar den vidare, men han fortsätter med paraden av Leo Larsson. Ja, det där är smart spelat in på linjen och så kantavslutet resulterar i mål. Fingrar emellan. Och långa passningen sen. Ja, den är riktigt bra, men då räddar Niklas Kraft. Ja, och den där knycker han åt sig också. Det kommer nu Linus Nilsson som trycks undan. Han gör mål ändå. Och här är det 2 minuter. Lagets boll. Gunnar Stein Jonsson. Kommer kantavslutet från Persson. Och då är det mål igen. Snart en bra match. Synnerhet den andra halvleken. Och så kommer ett fint kantavslut ifrån Emil Lindqvist. Ifrån Moen. Men han blir avblåst. Och då blir det fritt framför Linus Nilsson. Att göra sitt 7:e mål i matchen. Och så skjuter riktigt fint av Stig Tore Moen. 30-24 blir det till Kristianstad som håller sviten vid liv här när de besegrar nykomlingen Ove Helsingborg.